Herrlagets första match för veckan slutade dessvärre med förlust upp i Skellefteå och Olle Alsing. Ni får en drömstart, men vad hände sen? Nej, vi har ett tidmål, det är ett snabbt mål på oss där, 21-1 och sen är till. Så att, då var det tufft, men sen, om vi bortser från första perioden så var det en helt okej match. Men det var bara målen som fattades, tyckte jag. Vad var det som funkade bra i ert spel i resterande perioder? Nej, men det vi inte gjorde bra i första, det är att vinna närkamper och sådär. Det gjorde vi i andra tredje, tycker jag. Sen tycker jag att den sista lilla pushen i tredje perioden tappade vi lite. Fick inte riktigt puckarna, fick inte så långa anfall. Så att det måste upp. Ni pratade inför matchen om att lite hitta tillbaka till grunderna och sådär. Hur tycker du att ni lyckades med det? Helt okej. Det handlar om att vinna matcher också. Sen ibland får det se ut som du vill, men det måste kunna vinna de där matcherna också. Och vi har visat att vi kan vinna mot dem förut. Så jag tycker att där uppe så tycker jag vi slarvar bort det helt enkelt i första. Och du väntar dubbla hemmamatcher och först ut där på torsdagskvällen. Färjestad som kommer på besök, tankar för det som väntar här ikväll? Nej, men de är revanschugna. Men det är ett riktigt bra lag som är bra offensivt. Sådär. Försöka kockstarta dem och spela som vi gjorde där nere i Karlstad. Det blir en jäkla tuff match och kul att vara spela hemma igen. Vad var det som funkade bra just nere i Karlstad då? Jag tyckte att de studsade puckarna med oss lite. När man möter Färjestad annars brukar de studsa emot lite. Nu studsade de med och sen hade vi ett jäkla bra spel och försvarsspel. Och riktigt bra målvaktsspel såklart. Så att, tillbaka till det. Och med tisdagsmatch i åtanke, vad framförallt behöver bli bättre därifrån till ikväll? Ja, men målskyttet, sätta våra lägen. Vi har lägen att göra 2-3-4 mål. Så att sätta de lägena och sen mycket bättre första period. Det går inte att starta en match så på det viset.